med min askungen och tandrosa. Vad gjorde de för oss? Vad gjorde tandrosa? Sov jag. Sov bort sitt liv och lät häcken växa. Vad gjorde askungen? Askungen, hon bara hängde i fönstret och trånade efter de finska barn som skulle rädda henne från allt. Och så fort de husade henne och skrek efter henne så sa hon bara, jag kommer. Sätter sina spår, likadant hemma nu när hon skriker, mamma, jag kommer. Lite senare på natten i sovrummet, jag kommer. Sen hade vi Snövit, ja. Och den fick han, henne var något seriöst fel på. Seriöst fel. Tänk själv, hon var ungefär 14 år. Mordhotad, skräckslagen, hon flydde för sitt liv in i skogen. Hon kom fram till ett hus, hon såg en räddning, hon gick in i huset för att huset var skitigt. Och vad gjorde hon? Städa, förstår hon gör. Och det är nog att hon städar på samtidigt så sjunger hon